can't stop here. This is Bat Country. Där är grisen, den berömda grisen som står på trädet där. Den har aldrig rört sig någonstans. Så ser ni här att vi har Skyline där. Vi kan inte liksom ha något annat slags tak här, för att det skulle förstöra Skyline helt. Vi ser snart så när vi går ut, ser lite halvkapat ut. Och här är Simons mine. Han minar lite mycket. Han är vår egna Kevin på Bat Country just nu. Och där är hans berömda ormbunke i masugnen. Vad heter masugn? Jag la in ormbunke en gång och vi parade efter insälja och jag och Blomqvist frågade: hur går det med ormbunken, Simon? Ja, och han liksom brukar alltid slänga bort dem, så kommer vi med nya och lägger där i. Så ja, det är precis det vi gör. Och här inne är Simons mine. Även om han inte ens har varit inne på, i månaden, så är den jävligt stor faktiskt. Jag gillar den där. Faktiskt här inne vi tog bilderna till vad var det nu igen? Just det här, Bat Country-bilden. Här inne hade vi byggt en liten fin green screen som han tog bort sen, för att han inte ville ha det här inne. Men han har sagt att han vill ha alltså nivån längst ner på den här nivån liksom. Här ska vara botten. Och det är jävligt mycket han minat faktiskt. Mer än vad jag någonsin gjort på den här servern, tror jag. Ja, faktiskt. Han minat lite annorlunda. Han minat lite här och där, vilket är mysigt, för det blir så olika. Han blir så annorlunda, det ser lite mer. Det är mysigt, jag vet inte. Det är inte bara helt rektangulärt så, som vi brukar göra. De flesta i alla fall. Det ser lite mer amatörmässigt, alltså amatörmässigt ut, jag vet inte. Men om vi går ut här nu igen så kommer vi se faktiskt att huset är kapat. Taket är kapat. Men det är endast för Skyline ska kunna verkligen stå till nytta liksom. Här leker vi också med olika fönster. Från bland annat Ocarina of Time, de där fönstren, de ska vi kunna ha här. Tänkte vi prova i alla fall. Och där är den där berömda grisen som står där. Han har alltid stått där. Jag vet inte varför, men han har stått där sedan Simon kom in. Och han har inte rört sig. Inte för att han kan röra sig. Men i alla fall. Här är Vivas. Här är baksidan på Vivas fina hotell. Och här nere är Ture faktiskt. Han flydde hit ner. Och han har inte rört sig sedan dess. Han älskar att vara här, jag menar. Hans privata strand. Vi vill inte lämna honom. Eller vi vill inte. Vi låter han vara där, han älskar det stället. Här tänkte vi bygga någonting mer ditåt. Men den är så ful den här vägen, så vi ska ta bort den snart. Ja, i princip. Vi tänkte ha en fin väg dit. En fin bro, typ hängbro eller någonting. Det här var mest bara för mall. Vi vet inte om vi ska ha det alls där. Och kommer vi in i Fridas centrum sak igen. Se här, ja. Vad var det jag skulle visa nu igen? Jo, en annan sak vi har gjort som jag och Frida har lekt med är den här fina vattenfallet här. Jag vet inte om vi ska bakom den än, men något ska det bli. Ja, bestämt. Den är riktigt fin, tycker vi. Jag vet inte varför jag visar den, men den är riktigt fin. Om vi går här borta. Nej, inte längst den här vägen, jag kan visa det sen. Men om vi går upp hit så kommer vi se först Linus första hus. Blomqvist första hus, det är därför det är så fint. Ja, verkligen. Det kommer in lite massa blommor och dispensers uppe som jag la ut. Och den där la jag också ut, för jag vet inte varför. Jag har fina säng och jag vet inte vad det här är. Han får faktiskt förklara, tycker jag. Linus, skriv om du kollar på det här, vad det här är för något. Jag har ingen aning. Och här har vi mitt hus. Mitt andra hus faktiskt på servern. Nej, inte på servern. I Bat Country. Och här har vi Vivas hus. Vi kallar Vivas hus först. Lite mer så här design, kompakt, lite mer miljövänligt. Ja, det ser lite mysigt ut. Jag vet inte om han har sängar uppe. Nej, har ni. Men i alla fall,
Nu går vi till det finaste huset på istället. Finaste huset som finns. Men ja, jag tycker inte det var så fint. Men alla tycker det var jättefint. Men det var här också med det här Bet Country. Att här kommer våran väg liksom. Och plötsligt är det stopp. Utan för ett jävla fett träd och massa växter och grejer bakom här. Så. Jag vet inte, det här gillar jag också. Den här återväxtgrunden här. Som om att naturen har tagit över. I princip. Här är mitt hus. Först är det här Das Living Room. Eller det fina designbordet som ni ser. Nej, jag skojar. Här ska toaletten vara egentligen. Det var en spegel här också. Och det är ett litet fönster. För liksom i toaletter så brukar jag oftast vara små fönster längst upp. Utan det brukar inte vara så stora feta asora fönster som man kan se in i. Utan det brukar vara väldigt litet upp, högt upp. Jag vet inte. Känns som det. Här hade jag någon slags badrum-ish-aktig sak. Och sen fick Simon närvara det. Och sen så vill han inte ha det. Så det är ingen som har med det längre. Och jag hade min säng här en gång i tiden, för att det var mysigt att bo där inne. Men den stod det Frida. Den kan jag visa vart den ligger nu. Snart. Här är mitt kök. Jag har gärna spett haxa. Hax. Och massa grejer. Mitt fina kylskåp. Massa saker i alla mina grejer. Ja, men mycket. Och här har jag även trappa upp också. Men den tog jag bort för att det fanns ingenting där uppe som jag kunde visa in. Ursäkta för det där. I alla fall. Det fanns ingenting där uppe att visa, så jag sket i att ta på det. I princip. Jag tänkte bara visa här nere också. Nej. Vi går in hit förresten. För det hade... jag hade typ en dusch här, kommer jag ihåg. Och det fanns en mening med duschen. För att det fanns en hemlig väg ner hit. Så mycket det där underjordiska... eftersom jag byggde hus här sen så är det rätt så fult där uppe. Jag måste fixa det. Men jag... Det var med, lite mer underjordiska... Ja, jag vet inte. Mislagunen. Och här nere är min säng som Frida sådde. Där ligger den. Ni kanske såg Vivas klipp en gång. Attempt to kid fantastic. Och det var här. Vi la ner lava som skulle dö. Men det gjorde hon inte. Men och då ligger sängen kvar där som minne. Och går vi ut här borta. Så ser vi. Är vi nere här bort. De där tältarna kommer vara. Och nu dör jag av svält. Och nej, och nej, och nej. Fast som matar upp, jag hoppas det. Om vi går upp här så kan vi ta oss in i mitt hus faktiskt väldigt snabbt. Kvickt här. Kan vi in i köket här. Mat, tack och lyd. Vill lasta någon väg in, jag menar, jag ska göra. Men ursäkta för att jag hostar så mycket, men jag vill ta det här. Har någon förstört min... Jag vet inte om det var jag eller någon annan, men någon har förstört det här. Jag fixar det sen. Går vi ut hit så kan vi komma ner här borta. Okej, nu är vi här igen. Precis utanför mitt fönster. Mitt kök. Jag har en övervåning också, eller tak, som vi inte gjort någonting med än. Vi får se om det blir något med det, men i princip det finns inget där uppe som är värt att se. Jag ska se här. Det är inte så mycket kvar att visa egentligen. Nej, det är inte mycket mer kvar just nu att visa som vi faktiskt vill visa er hittills. Så, vänta lite med att tänka. Är det något vi vill se? Är det något mer vi vill visa? Nej, det är inte så mycket mer att visa, men i alla fall. Tack för att ni kollade på det här avsnittet när jag visade Bet Country som ni ser nu på bilden. Det är hittills vad vi har kommit fram till, ja. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra nu. Vi vet inte riktigt vad vi ska bygga. Så har ni några förslag om ni skulle vilja se här på Bet Country? I Bet Country. Så är det bara att ni skriver en kommentar eller någonting. Så kan det hända att vi bygger någonting. För att vi vet inte riktigt vad vi behöver i princip. Vi har inga affärer så. För att det är bara vi fem som bor här. Jag, Simon, Viva, Frida och Linus som bor här. Så vi har ingen nytta av en affär just nu, men ni kan gärna skriva om ni vill att vi ska bygga en affär eller vad som helst i princip. Så vill ni se något sånt så skriv bara. Så det får vara
Ursäkta även om att det var bara jag i det här avsnittet, för att det är inte, enbart inte jag som har byggt det här stället. Och det är inte bara mig det kommer handla om i den här serien, utan vi, det är mer vi hela vrida gruppen eller vad man ska kalla. Men i alla fall, jag ville bara göra det här avsnittet för att visa er ungefär hur det är här borta i Bad Country. Tack för att ni kollat, så ses vi ett annat avsnitt av vad det nu än jag lägger upp härnäst. Men tack i alla fall. Hej.